Det kanske ser ut som ett tv-spel, men tro mig, det är det inte! Igår var jag, Emil och Jennifer ute och hängde på olika ställen. Sen så kom Felix, en galen mördare, och försökte mörda oss! Kommer vi att överleva de här verkliga situationerna som hände i verkligheten? Eller kommer vi att dö? Och ifall Jennifer klarar det här säger vi aldrig när det här händer. Men ifall Jennifer klarar det så vinner hon 1 miljon kronor. Men det är sant. Hon vinner 1 miljon kronor ifall hon klarar det här. Är vi tillsammans nu? Jag tror det. För jag ser inte er. Där är någon. Jag ser er. Vi borde visst tillsammans. Vem fan sa att vi inte borde tillsammans? Ja, men jag såg inte. Här är maskinen. Det känns inte som att monstret är här, eller? Nej. Klicka på space så ni inte fuckar upp där. Ja. För jag var jättenära på att fucka upp det precis. Jag har hjärtslag. Jag tror att han närmar sig nu. Oh! Yes! Jajamän! Ja då! Okej, vidare till nästa. Där är han! Han kommer längst ner! Han är vad är han? Bakom oss! Nej! Jennifer, spring inte efter mig! Kan jag sacrificea mig själv? Dig själv, Jennifer. Jag vill verkligen inte det! Där är han, Jennifer! Han är efter dig! Okej, han är efter Jennifer. Jag får svinga mot dig, Victor. Det är men, va? Ska ni bara överge mig? Nej, Jennifer, du är lockbete. Ja, men jag vill verkligen inte vara det. Kan inte någon annan vara lockbete? Du kan inte välja lockbetet. Lockbetet väljer dig. Ja. Jag kommer! Nej! Han slår mig! Okej, jag ska möta mina rädslor. Nej, Jennifer, du tar honom mot mig. Jag hör att du blir högre. Va? Nej, men det Jennifer, jag vill inte. Jennifer, jag vet inte vad det är! Mig, Jennifer. Jag vet ju inte vad det är! Jennifer. Herregud! Jennifer, nu måste jag fly. Han också, Jennifer. Ja, men va? Jag vet ju inte vad ni är. Nu tar han mig... Nu ska han kroka mig. Jag wigglar allt jag wigglar för allt jag har i min kropp. Han vet inte att jag är här. Jag vill ha hjälp. Jag vet inte att jag är här. Vänta, Jennifer. Jag kommer hjälpa dig. Kom igen. Okej, Jennifer. Nu ska jag hila dig också. Ja. Jennifer, kom hit, Jennifer. Okej. Här, vi ska här har den. Han är här. Oh, han är nära er. Han är nära, kolla er. Han går. Nej! Spring, Jennifer! Nej! Nej, där är han! Nej. Hitåt. Jag följer efter dig. Nej, Jennifer! Hitta efter mig! Jag gömmer mig här inne. Han kommer aldrig kunna hitta mig här. Ah! Så länge det ser ut så är det lugnt. Ja, men vadå? Det är väl jobbigt att han ser mig också. Det vill vi inte. Vad hade jag maskinen någonstans? Oh my god. Är han där fortfarande, Victor? Han lurkar runt omkring här. Han förstör maskinen. Va? Vad gör han? Jag stoppar honom! Bra, Victor! Stoppa honom! Nej, Victor! Jag ser på avstånd som Harry Potter! Lägg av med den där! Jag sa till honom på skarpen, Emil! Bra, jag sa till honom på skarpen! Bra, Victor! Det är bara en kvar! När vi har lagat den här så kommer vi vara färdiga. Jennifer, du är ju IT-tekniker! Ja, men jag är ju det! Jag är IT-tekniker! Vänta, jag ser honom! Men för helvete inte! Nu ser honom! Nej, han är med mig! Jag leder honom till er! Nej! Jag vill inte vara ensam! Det gör ont. Ah, den är klar. Vi är färdiga. Oj, jag springer snabbt. Varför springer vi? Måste ta oss någonstans nu. Där, kom hit. Vänta, jag ser ut. Kom efter mig. Okej, kapten. Följ kaptenen. Han är efter oss, på så ni vet. Han kanske inte ser oss egentligen. Ska vi någonstans? Alltså, han ser oss. Här! Men Victor, du ska ju veta det här. Men jag är här! Han är här! Gör det där. Jennifer, beblinda honom! Beblinda honom! Jag blir blindad! Beblinda honom, Jennifer! Han har skadat mig, jag försöker! Beblinda honom, Jennifer! Ja, men han har skadat mig! Victor, öppna dörren! Lägg mig! Jag försöker recovera! Jag springer! Emil, jag spring! Oh my god, oh my god, vi är så nära nu! Har vi gjort det vi behöver göra med den maskinen? Ja, allting klart. Länge inte Emil dör nu så är det lugnt. Okej, men jag kryper på dig, Emil. Bra, Emil! Han är där bakom. Nej, han är här. Nej, han är här. Men han kanske ser mig! Jag kan offka mig! Han tar mig och tar mig mot en krok. Skynda dig, jag är grej! Nej, han ser! Jag tror han ser mig! Han ser oss inte, Emil! Han ser oss inte! Nej! Spring, kaptenen! Kom igen, Victor! Victor, du är vårt enda hopp nu! Ja! Victor! Kom igen, tillsammans! Tillsammans! Kom igen, recover me! Allihopa! Tillsammans måste vi göra det! Han är bakom oss! Vi måste göra det tillsammans! Ja, men gud! Nu springer vi! Spring! Han står rakt vid ingången! Beblinda honom! Nej! Beblinda honom, Jennifer! Ja, beblinda honom! Beblinda honom, Jennifer! Ja! Ja! Låt oss spring! Oh my nej, god! Nej, jag tog mig! Nej! Alla förutom Jennifer! Nej! Stackars Jennifer! Nej, men hjälp mig! Jag är på väg ut! Kom igen, Jennifer! Ja, jag hasar mig ut! Nej! Jennifer! Jag reader mappen lite snabbt här början då. Ja. Ser ni någonting? Jag ser en maskin där borta. Nu lämnade jag er. Nej! Mördaren kommer! Mördaren kommer efter mig! Hjälp mig! Mördaren är efter mig! Jag måste gömma mig! Han är där! Där är han, Victor! Det finns en maskin här borta! Laga maskin! Nej! Han har mig! Han har mig i allra högsta grad här nu! Jag är krokad.
Okej, men så är det Jennifer. Nej, jag räddar Jennifer. Du reparar Victor. Jag är bättre på... Jag är ju medic. Hjälp mig. Jag är så svag, Emil. Ja, jag vet. Okej, Jennifer, du ska få medkit. Ja, tack. Tack, Emil. Varsågod. Han är här, Jennifer! Nej! Han kastar. Nej, han är här! Han kastar yxor på er! Nej! Varför är han så skön? Han har siktat in sig på mig. Det är bra. Nej! Nej, det är inte bra! Jag tror att han har försvunnit. Jag tror inte han ser mig längre. Alltså på riktigt, vem är som kommer referera nu? Jag, oj. Och så på en gång! Oh, nej, han kastade! Han har kastat en yx. Vi kommer att rädda Jennifer, vi ska bara... Ja, han hugger mig för fulla muggar här borta. Och nu tar han mig på sin axel och ska kroka mig. Kom igen! Okay, nice! Den här spindeln håller på att penetrera min hals här nu. Rädda en rädd liten IT-tekniker. Tack så mycket! Okej, okay, vänta Jennifer. Ja. No! Nej! Nej! Jag springer igen för. Rädda mig! Nej! Victor! Oh! Nej! Oh! Han tar mig! Jennifer, du måste rädda oss nu. Victor, jag är på väg. Är du på jag väg? Är krokad! Jag är officiellt krokad! Där är du. Jag räddar dig, Victor! Emil är också krokad. Emil är officiellt krokad. Åh, nej. Och det gör så ont. Jag är på väg, Emil. Nu ska du avkrokas. Så. Han springer rakt emot oss, Jennifer. Nej! Jennifer, han kommer ju! Ja, men jag healar så snabbt jag kan! Åh, jävlar! Nej! Jennifer! Nej! Men Emil, hjälp mig också! Ja. Nej! Nej, vi är båda här nere! Recover! Victor, det här är on you! Det är upp till kaptenen nu. Hallå! Mina kamrater! Hjälp mig! Kamrater! Hjälp! Åh, tack! Kamrat! Tack! Kamrat! Jag ser en maskin! Nej! Vart ni är huggna nu? Vad fan! Här kommer jag rädda er! Och ni lämnar mig pux av er på en sekund! Men jag hittade en maskin och han är efter mig! Han är efter mig! Inga kamrater! Jo! Jag springer iväg! Jag offrar mig själv här nu! Ja. Han jagar mig! Ett tack, tänker jag, kan vara lite på sin plats. Hjälp i alla fall. Mig! Han är efter mig! Låt mig vara! Nej! Jag kan cover. Ja, men det är bra, du masserar min rygg. Kaptenen är gammal trots allt. Åh, nej. Han är en mycket gammal man. Åh nej, nej, jag är död. Jag fick Jennifer. Okej, Victor, jag tror att det finns en maskin här. Här är maskinen. Det är... Kom igen i min! Tackar! Jag är kaptenen! Mm. Vänta, nu kommer han, Victor. Spring! Är det klar? Nej! Är den klar? Ja, den är klar. Spring, Emil! Ni har bara... Här är den, Emil! Här nästa då! Där är den. Ja, okej. Nej! Snälla! Inte hitåt, Emil! Han är här! Kom igen! Han visste, Victor! Än så länge finns lite ryggel i den gamla mannens grov! Jag tar använder kraften av cigaretten för att vinkla så hårt jag kan! Inte mot mig. Han är nära nu. Ja. Jag ser någonting här. Vad är det här? Är det här en utgång? Ja. Kom! Min kamrat! Kamraten! Jennifer! Run to the hills! Jennifer, är du glad? Ja. Här är vi. Tillsammans. The gang. Jag följer efter dig, Emil. Okej, Jennifer, spring. Ni är jätteduktiga. Tack, Victor. Vadå, kommer han? Ja, han är här. Nej, jag kan ju såg inte honom. Spring! Emil, försvara henne! Hjälp mig, Emil! Försvara Jennifer! Jennifer, jag har dragit. Nej, har du dragit? Emil! Anna. Han leker med mina känslor. Jag är jättenära, men jag är rädd att monstret hör oss. För jag... Nej, han slog mig! Nej! Jag är här och lurkar. Åh, oh, du lurkar. Kommer du rädda mig? Nej, han hittade mig direkt! Nej! Okej, jag ska... Aha, vad gör du nu då, monster? Åh, oh, jag tog en chans att escapea och jag escapeade! Ja, jag klarade det själv! Jag har glömt bort vad den första apparaten är, så jag tar mig till en annan apparat. Jag har redan satt igång en apparat! Har du? Oh, jag har hittat den här! Jag har hittat en apparat! Oj, oh, nej! Någon kastade någonting på mig! Hila mig, Victor! Victor, hila mig! Oh, kom, jag måste fly, han kommer! Kommer han nu, hitåt? Ja. Nej, han såg mig, han har skadat mig. För han har skadat mig. Jennifer. Han har skadat mig, jag ber om ursäkt. Men han har liksom riktat in sig på mig. Recover du? Jag håller på att recovera. När jag har recoverat nästan. Han står och lurar bakom en buske. Nej, han använder mig som lockbete. Ja. Nu behöver jag hjälp. Jag krälar åt ett annat håll då. Han använder verkligen dig som en trap just nu. Ja, det gör han verkligen. Det är riktigt ondskefullt av honom. Åh, tack Victor, tack. Det kommer gå jättesnabbt för dig att hila mig. Hila mig bara supersnabbt. Okej, nu ska jag hila dig.
Tack. Stryk min rygg, Viktor. Jag stryker din rygg. Stryk mig om ryggen. Okej, okej, okej. Så. Oh, tack. Följ mig, följ mig. Oh, en machine. En machine. Fuck. Nej, nej. Hejdå. Oh gud. Hejdå. Va? Va? Nej, vadå? Varför springer ni? Jag drar. Men vi måste ju göra en machine. Men den, han ser ju den nu. Ja, men jag kan fortsätta reparera lite machine. Men det är därför du dör, Jennifer, ju. Nej, nej, men han vet det. Eller nej, han vet. Han vet, han vet, han vet. Nej, nej! Han har tagit mig. Han går åt ett håll nu. Nej, han är nära mig, tror jag. Min puls är hög. Men vart är han? Kom ihåg, vi måste rädda Jennifer sen också. Jag... Eller ska vi lämna henne och springa ut? Nej, nej, jag är inte det. Lämna mig inte. Så varför inte egentligen? Nej, vadå? Oh, fuck! Inte? Han är uppe på taket. Han är uppe på taket av huset. Vet, jag vet. Han kommer mot dig, Victor. Nej! Han kommer mot dig! Nej! Jo, Victor! Det är en bear trap! Han skrattar åt mig! Nej! Han skrattar åt mig! Jag strugglar för vilt! Ah! Emil, vi är båda två här och kralar, jag och Viktor. Nu går han! Jag har nästan reparat en hel maskin här. Kom igen, Emil, repara den! Jag är krokad! Kom igen, så! Ja! Åh, oh, du gjorde det! Jag såg dig, Viktor! Kom loss, Viktor! Ja, Viktor, jag är vid maskinen. Hila mig! Kom igen, så! Ja! Och där gått! Där gått är dörren! Nej, vänta! Han ser mig! Han ser mig! Nej! Spring över! Nej! Jag springer! Ah, han kastar på mig! Nej! Emil! Nej, jag gick in i bear trap! Hans jävla bear trap! Nej! Nej! Han hugger mig! Jag håller på att dra igång dörren så att vi kan öppna den sen. Kom igen, Jennifer! Nej, han kommer! Han kommer! Nej! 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 Han tar mig! Nej! Han tar mig! Nej! Jag har ett val här. Ska jag gå tillbaka eller ska jag fly själv? Men Victor, det är jättelite kvar. Vad ska jag göra för någonting? Ska jag fly? Åh nej, åh nej, jag håller på att bli äten. Jag gör. Fly du, Viktor? Viktor, lämnar du oss nu? Fly, kapten. Viktor, jag ligger här. Oh my god, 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 oh my god. Snälla, Viktor. Åh nej. Okej, du. Han kommer. Nej. Åh, ja, ja, kapten. Spring nu. Tack, kapten. Spring. Vi är allihopa tillsammans. Spring. Han är efter oss. Nej, han tar mig, han tog mig. Jag ser utgången, jag ser utgången. Här är den! Jag är nere igen! Ja! Nej, jag är ingen vid utgången! Ska jag fly eller ska jag... Nej, men vi måste fly! Men nej! Vi måste, Emil! Här är monstret kommer! Lämna jag måste fly! Inte. Jag flyr! Nej! Vi flyr! Lämna mig inte! Vi gjorde det, Emil! Nej! Run to the hill! Run to the hill!